Nu ska vi prata om ljusföroreningar. Så när mörkret lägger sig så lyser vi upp våra hem och städer allt mer. Ja, så är det ju. Men det här pågår en forskning kring vad det får för påverkan på djur och på människor faktiskt. Ulrika Björksten är generalsekreterare för vetenskap och allmänhet. Välkommen hit. Hej. Många gillar ju ljuset, men vad är problemet med ljuset? Man kan säga att grundproblemet är att det inte är naturligt med ljus på natten. Och både vi och djur och växter har ju utvecklats, evolverats med en dygnsrytm. Ljus på dagen, mörkt på natten. Och vi kan ju titta här på kartan över Europa nattetid. Mm. En satellitbild över Europa nattetid. Men det ser inte särskilt mörkt ut, eller hur? Nej, och det här får alltså påverkan. Ja, och jag tror att det som man inte tänker på är att det är egentligen lika stor effekt på omgivningen att introducera ljus när det inte ska vara där som att introducera nya kemikalier i naturen. Man kan säga att miljöföroreningar är liksom allting som är främmande, eller potentiella miljöföroreningar är allt som är nytt för naturen. Mm. Vilka djur är särskilt utsatta för de här ljusföroreningarna då? Ja, säg de som inte är det, men vi har plockat fram några exempel här. Ja. Flyttfåglar som ska orientera sig. De använder ju både stjärnor och solen och magnetism att orientera sig. Och de flyger lätt vilse när det är ljust på natten där det inte ska vara det. Okej. Okay. Och det där gör att de tömmer... Ja, vad är det för problem att de flyger vilse kan man fråga sig. Ja, men det är att de ska dels tillbaka till speciella häckningsplatser. Och sen har de också sina speciella viloplatser som de har under sin flyttfärd. Så flyger de vilse så kan de, ja, de kan i värsta fall dö för de tömmer ut sina energireserver och kommer inte till häckningsplatserna. Så de dras helt enkelt till ljuset då? Mm. Ja, dels så dras de till ljuset. Ett exempel på det, här har vi en stormfågel som dras till en oljeplattform. Och då dras de till ljuset så kan de också kollidera med en oljeplattform eller för den delen en skyskrapa i stan. Och dö. Så att det är dels det, men sen också att de helt enkelt bara blir desorienterade, att deras vanliga orienteringssystem inte fungerar. Mm. Några exempel såg vi på flyttfåglarna. Har du fler exempel på djur? Ja, andra fåglar som störs. Ja. Det är alltså fåglar, sångfåglar. Mm. De kan börja sjunga alldeles för tidigt på morgonen eller hålla på för sent på natten när det är ljust hela tiden. Deras sång är ju ett parningsbeteende som styrs av när det är ljust och mörkt. Och det är faktiskt så att de kan bli utmattade för att de sjunger för mycket. Jaha. Mm. Ja. En fågel har viskat till vårt öra att du har upplevt det här. Ja, alltså det mest absurda i den vägen som jag har varit med om var en gång mitt... Jag tror det var slutet på december, mitt i natten, så satt en koltrast, som vi ser här på bilden, på kyrktornet på Adolf Fredriks kyrka och sjöng för full hals. Och det var liksom, det var nästan en överjordisk upplevelse, för det var så märkligt och samtidigt så tragiskt. För vem ska denna koltrast hitta att para sig med mitt i natten i slutet på december i den kalla svenska vintern? Mm. Och det där, ja, det är nog en kombination av klimatförändring och ljusföroreningar som kanske framkallar den typen av beteende. Mm. Men det är inte bra för arterna. Nej. Många fåglar här, är det andra arter som påverkas också? Ja, så återigen säg de arter som inte påverkas. Här har vi exempel på en lax och ett groddjur. Så att fiskars vandringar, laxar vandrar ju från havet upp i älvarna för att leka, para sig. Det är ljusföroreningar även vid våra vattendrag som har visat sig störa laxarnas navigering. För att de också styr mot ljuset då, eller? Ja, de använder... Alltså, ju, precis. Mm. Det ser lite olika ut för olika fiskar, men i princip grundproblemet är det. Ja. Och grodorna? Och grodorna, de är också sådana här djur som är beroende av nattmörker. För de övervintrar på land och sen så ska de ta sig till vattendrag nattetid när de vaknar till. Om det då inte är mörkt på natten när de ska ta sig från sina gömställen där de har legat över vintern och sen ner i vattendragen för att kunna föröka sig där på somrarna, så störs det. De kanske inte kommer fram till vattendragen helt enkelt. Mm. Du nämnde där att fåglarna dras till ljuset. Jag tänker, insekter brukar ju svärma runt gatlyktorna. Ja, jag tror vi har ett exempel på det också. Ja, precis, så där brukar det se ut. Visst är det? Ja, nattfjärilar, det har man ju sett hur de dras till
till ljus. Och insektsdöden, det är ett sånt här mysterium. Och jag tycker det är ett intressant exempel, för ofta är det så där när vi ser påverkan på naturen att det är svårt att slå fast exakt vad problemet är. Mm. Insektsdöden är ett sånt här mysterium som man forskar på från olika håll. Och då handlar det om kemikalier bland annat som man tittar på. Men just ljusföroreningar är faktiskt en orsak som man nu undersöker hur stor del det kan ha, mm, även i insektsdöden. Men man vet inte svaret på den forskningen än, utan nej, den pågår. Och det där gäller i princip alltid miljöpåverkan. Att det är så mycket som samspelar. Kemikalier, klimatförändringen, ljuspåverkan. Så poängen med att lyfta ljuspåverkan och ljusföroreningar är att det länge var ganska underskattat. Man såg det inte som en förorening. Och nu börjar vi få alla de här exemplen på att det verkligen kan vara negativt för djur och natur. Ja, för jag tänker samtidigt har vi ju lyst upp våra städer ganska länge nu vid det här laget. Ja, fast det blir mer och mer. Jag läste någonstans att det ökar med 10% om året, belysningen. Så att det har ju att göra med den ökade urbaniseringen. Nu pratar vi inte bara om Sverige utan världen som helhet. Och att vi använder mer och mer ljus. Allt mer. Mm. Ja. De små insekterna, även större djur påverkas. Ja, här har vi några exempel på däggdjur. Ja. Och inte minst den insektsätande fladdermusen. De påverkas ju dels för att de är nattdjur. Men sen påverkas de också av att deras bytesdjur förändrar sitt beteende. Så att fladdermusen kan ha svårare att hitta insekterna om det är ljust. Och insekterna beter sig annorlunda och dras mot ljuset där fladdermusen inte vill vara. Mm. Det finns andra nattjagande djur. Så här ser vi några gnagare, möss och råttor. Men även de som jagar de här små djuren, rävar till exempel. De kan ha svårt, de jagar nattetid, kan ha svårt att hitta sina bytesdjur om de lägger sig och trycker och gömmer sig för att det är ljust utanför husknuten eller i våra städer. Påverkar hela systemet, så att säga. Ja, det påverkar hela systemet, precis. Mm. Vad har du mer? Ja, vad har jag mer? Hur mycket som helst. Hur mycket som helst. Havssköldpaddan. Ja. Det där tror jag många har talat om, att man inte ska göra upp eld på stranden där det finns havssköldpaddor. Varför inte? Och det är också att göra med det här att deras orienteringssinne är så känsligt och påverkas av ljus. Och havssköldpaddor är också så där, de kläcks på land och så ska de ta sig ner till havet. Och sen så ska de också varje år komma tillbaka sen när de är könsmogna och lägga sina egna ägg på den här stranden där de själva en gång har kläckts. Och det här känsliga orienteringssystemet störs av ljus. Så att havssköldpaddan är ett jättebra exempel på ett djur som verkligen är hotat av ljusföroreningar. Men är det skillnad på en eld, alltså den typen av ljus, och ett elektroniskt ljus, hur mycket det stör? Alltså det är ju så att det är olika ljusfärger. Ja. Och det är det som gör att det är så väldigt svårt att forska på också. För det är dels ljusstyrkan och sen ljusfärgen. Och var ljuset är placerat. Om det bländar eller är riktat uppåt. Så att hur ljuset påverkar beror på så väldigt mycket, helt enkelt. Mm. Vi kom väl osökt in på människan där då. Vi gillar ljuset. Vi tänder lampor och vi stirrar på skärmar och allt vad vi gör. Hur påverkas vi av allt det här då? Ja, det där har ju också de senaste kanske 2 decennierna börjat forskas rejält på. För där har man, och det har ju mycket att göra med skärmrevolutionen, att vi har börjat prata om det så mycket. Vi vet ju att man brukar säga att det blåa ljuset från skärmar ger som problem. Mm. Man kan väl ställa in också så att det blir gulare ljus, precis. Men det är egentligen inte bara skärmarna det här handlar om, utan vi har ju en helt upplyst gatumiljö utanför fönstret. Det är nästan så dagsljus utanför fönstret när vi ska sova. Och vad som händer normalt är att när det blir mörkt så producerar vi hormonet melatonin som får oss att sova. Och när man stör den här naturliga dygnsrytmen så påverkas det så att vi får svårare att sova. Men det kan också ge andra medicinska problem. Det finns mycket som tyder på att det här, alltså dygnsrytm påverkar så att vi kan få mer hjärt-kärlproblem, kanske vissa typer av cancer, diabetes, sånt som man pratar om. Det är dels forskning man har gjort på skiftarbetare.
Mm. Och sen också om man jämför med, ja, men vi hörde ju ljus på sommaren, naturligt. Och där ser man att det finns vissa av de här sjukdomarna som är vanligare hos oss i norr än i delar av världen där man verkligen har den här väldigt tydliga dygnsrytmen mellan ljus och mörker. Och det, så det påverkas ju också av det artificiella ljuset som man nu har nattetid världen över på de flesta ställen. Ja, just det. Vi har ytterligare en bild efter skärmbilden där, va? Ja, precis. Mm. Jo, men det här var tänkt att illustrera skillnaden hur vi levde förr och hur vi lever nu. Mm. Därför att just det där att man, vår sömnrytm, när vi var alltså, ja, för industriell tid, som det här lilla torpet tänkt att illustrera, då sov faktiskt människan, har det visat sig, i tvåskift. Alltså man somnade kanske utmattad vid 8-tiden på kvällen och sov 4 timmar. Och sen var man vaken, det kallas vakenvila, ett par timmar. Kanske umgicks med sin sängkamrat. Påverkar även människans parningsbeteende, alltså det artificiella ljuset. Mitt i natten alltså? Ja, precis, när man var utvilad. Och sen så, efter ett par timmar så kanske man sov 3-4 timmar till. Och jag tror att många är med om det där, att man vaknar mitt i natten nu också. Men nu bor vi i den här stadsmiljön som bilden till höger ska illustrera. Mm. Och då har man det här artificiella ljuset utanför fönstret. Man vaknar vid 2-3, känner sig orolig, kommer jag få tillräckligt mycket sömn? Så istället för att det blir den här naturliga vakenvilan så kanske man inte somnar om eller man blir uppstressad. Så att det är också ett exempel på hur en artificiell ljusmiljö liksom har påverkat vårt sätt att leva. Till skillnad från många andra däggdjur så kan vi ju dra ner rullgardinen, många av oss i alla fall, som kanske hjälper något. Ja, precis. Mm. Eller ha ögonmask. Mm. Man går och vrida tillbaka klockan, jag tänker att det har gått ganska långt. Ja, jag tänkte bara visa en sista bild för att illustrera det. Vrida tillbaka klockan går ju naturligtvis inte, men däremot kan man ju tänka mer på hur man konstruerar sina ljuskällor. För att om vi tittar på den här bilden så ser ni, till vänster ser ni liksom en ljus utbelysning som verkligen bländar in mot oss. Och om man då tänker att man har en granne som har en sån här bländande utbelysning så stör det naturligtvis mer. Och sen till höger så ser vi det här uppåtriktade ljuset från en stad. Så man kan tänka på att skärma ner, skärma av. Det tar vi med oss. Och så tackar vi så mycket för din medverkan idag. Tack.